Nu är det dags för Krimkvarten tillsammans med Hasse Aro. Välkommen. Tack. Vad pratar vi om idag? Vi pratar om lite allt möjligt som har hänt i veckan. Det har varit en hel del grejer som har varit intressanta i veckan. Jag tänkte börja med ett ärende som vi har haft uppe förut och som har förföljt oss i snart 35 år. Och det är Johan Asplund som försvann 1980 när han var 11 år gammal. Det här har varit en komplicerad rättsprocess då. Redan då, när det hände, det fanns en man som var misstänkt för det här dådet. Men åklagaren tyckte att bevisningen var för svag, så han valde att inte åtala. Då gick föräldrarna vidare och åtalade honom privat i ett civilmål tillsammans med advokat Pelle Svensson, den gamle brottaren som då hade börjat sin advokatkarriär. I tingsrätten fälldes den här mannen, men i hovrätten friades han helt från de här. Och det var 1986. Och sen går det några år, 1993, så erkänner då Thomas Quick det här mordet. Mm. Och han döms för det här förstås, men frias sen, när han frias med alla andra mord som han har tagit på sig, 2011. Så där står föräldrarna då, fortfarande ingenting, vet inte vad som har hänt och fallet är olöst. Mm. I november förra året, vet inte om ni kommer ihåg det, då plötsligt kommer det fram en uppgiftslämnare, en man som säger sig ha på sin mobiltelefon en film där den här första åtalade mannen faktiskt erkänner att det var han som mördade Johan. Att Johan är död och att det var han som mördade. Det här skulle finnas på kameran. Det här väckte ju enorm uppmärksamhet i november. Mm. Och tidningarna var fulla av det här. Och det här gav ju föräldrarna nytt hopp. Johan Asplunds pappa var ju i tv och berättade att det här gav honom hopp. Ja. Nu har polisen undersökt den här mobiltelefonen, för den lämnades in då. De har undersökt den i månader på alla möjliga sätt och kommit fram till ingenting. Det finns ingenting på den här telefonen. Det är inte bara det att det finns, alltså att det är dålig kvalitet eller att man inte kan tyda det. Det finns ingenting. Men varför har han sagt att det fanns ett erkännande? Precis, för han har då sagt att det fanns ett erkännande. Mm. Han har nu erkänt att det här var bara, han bara hittade på. Det fanns ingenting, det fanns ingen film, allt var bara båg. Och då undrar man, men varför gör man en sån här sak? Varför gör man en sån här sak? Ja, vi ställde samma fråga till polisen igår och så här svarade de. Den här personen har berättat för oss själv då, det är att han har inte någon relation till familjen, Johan Asplunds familj. Men han har ändå åren följt medierapporteringen i det här ärendet om Johan Asplund. Och någonstans har han drivits av en vilja att söka klarhet i vad som har hänt med Johan. Och det är utifrån det han har agerat och på något sätt kanske vilja hjälpa polisen att rikta lyset mot den person som kanske enligt hans teori då skulle ha haft någonting med Johans försvinnande att göra. Tror du att det ligger någonting i det han tror då? Det är jättesvårt att bedöma och värdera så, utan vi får ju hålla oss till att vi har kommit fram till att de här uppgifterna som tipsaren lämnade, de stämde inte i sak. Han hade inte det här erkännandet och det fanns inte någon varken ljudfil eller videofil inspelad. Och sen har han ju också då bekräftat själv att det här var ju någonting han hade hittat på. Vad tycker du om att han har gjort så? Nej, men det är fruktansvärt. Alltså, främst känner jag med Johans föräldrar och anhöriga. Det växer ju en strimma hopp hos dem varje gång det här dras upp igen. Jag minns att du var skeptisk redan då. Vad känner du nu? Ja, jag vill inte säga vad var det jag sa, men... Mm. Punkt, punkt, punkt. Alltså det fanns saker här. Jag tyckte att media sprang på det här lite för lätt. För det fanns saker i den här filmen, i den här berättelsen som var... fanns anledning att reagera på. Nämligen att uppgiftslämnaren sa att här är det unika uppgifter som aldrig hörts förut på den här filmen. Och han redogjorde för vad som skulle ha sagts. Men om man går in i domen, den senaste domen mot den här mannen, när advokat Pelle Svensson då körde ärendet, så ser man att den beskrivning som han då antydde fanns, det var ju precis exakt den som Pelle Svensson drog i domstolen. Så det var inga unika uppgifter, det var bara att läsa innantill. Men kanske är det så att man har sprungit på det här för att man så himla gärna vill att Johans föräldrar ska få svar på alla frågor som de måste ha. Och då undrar man, vad händer nu? Ja, alltså att man springer på det här för att de vill att... Jag kan förstå det, men samtidigt, just av det skälet så finns det anledning att vara försiktig när det dyker upp såna här saker. För att väcka hopp som sen dör och som egentligen aldrig fanns, det är nästan värre. Mm. Det som händer nu är att det vi ska komma ihåg att vi pratar hela tiden som om Johan var mördad. Och det kan man väl anta att han är, men vi vet ju inte. Det här är ett försvinnande. Han har försvunnit, han är borta. Det är det vi vet. Och det som juridiskt innebär det att det här ärendet läggs ju aldrig ner. Försvinnandet så att säga, pågår ju fortfarande, det preskriberas inte. Så att det finns ju juridiska möjligheter att lösa det här fallet om man nu gör ett genombrott. Vi går vidare den här morgonen. Det finns en del
pinsamma saker som du vill fokusera på. Ja, precis. Den här telefonen, att det inte fanns någonting där och att alla gick på, kan man tycka är lite pinsamt. Det här är pinsamt på riktigt. Det handlar om konstförfalskning. Det är en tavla som kanske är falsk, och det handlar också om hur den som äger tavlan. För om man äger en tavla som kanske är falsk, så vill man kanske få reda på, är den äkta eller inte? I det här fallet så är det precis tvärtom. Den här ägarinnan, hon har gjort allt för att motsätta sig att polisen får kolla den här tavlan. Den heter Composition Murale, målad av den franska konstnären Fernand Léger, och såldes för 5 miljoner kronor 2007 av ett auktionshus. Köparen var en 81-årig kvinna som tillhörde den familj som ägde auktionshuset, så de sålde till sin egen ägare, kan man alltså säga. Och så långt var ju allt frid och fröjd. Men förra året började den finska polisen nysta upp en konstförfalskningshärva. De tog fast en man som hävdade att han har förfalskat ett 80-tal tavlor. Bland annat den här. Och då ville ju polisen granska den här förstås. För att se, kan det vara falskt? Det är ju rimligt. Ja. Men då satte sig ägarinnan emot det. Så att det har varit tre rättsprocesser nu. Där hon först försökte hindra att den svenska polisen skulle få ta tavlan. Sen försökte hindra att den skulle skeppas till Finland. Och nu har högsta domstolen i veckan sagt, nej, vi tar inte upp det här, vi prövar inte här. Och det innebär då att nu ska tavlan till Finland. Varför vill hon inte veta om tavlan är falsk eller inte? Ja, det är en jättebra fråga, ja, visst är det. Det vore väl bra. Men å andra sidan, om man köper en tavla, alltså att sälja, ett auktionshus som säljer en falsk tavla, det är ju lite pinsamt i sig. Va? Man vill ju att auktionshuset ska ha koll på vad de säljer. Att sälja till sin egen ägare gör ju saken inte lite mindre pinsam, det gör det inte. Så det kan väl vara det. Lova, håll koll på det här och återkom. Vi ska kolla på det. Nu är tavlan på väg till Finland. Hela processen har försenats med 2 månader tack vare det här. Men nu får finska polisen fortsätta utreda det här ärendet. Nu till någonting allvarligare. Mycket allvarligare. Mm. Och det här har vi också haft uppe förut. Supportervåldet i Helsingborg. Där en 28-årig Helsingborg-supporter slog till en 43-årig Djurgårds-supporter. Det här hände i mars förra året. Ett slag. Men Djurgårdssupporten dog av det här. Och det här var ju en rättegång då förra året som var väldigt uppmärksammad. Och i början så beskrevs det här som ett ganska grovt misshandelsfall. Men sen visade det sig i rättegången att det kokade ner till ett enda slag. Och där blev det ju ganska intressant. För där började man diskutera huruvida han verkligen dog av det här slaget. Eller om det var så att han var i så dåligt fysiskt skick så att liksom slaget i sig var inte dödande, utan det var en kombination här. Och det här blev då en juridisk spetsfundighet som avhandlades i rättegången. Det blev så att åklagaren, om man nu ser rättegången som en dramaprocess, så vann ju åklagaren. Hon fick mannen dömd till vållande och till misshandel, och han fick skadestånd och så. Nu har ju då båda parter faktiskt överklagat den här rättegången. Så idag startar rättegången igen, börjar om i hovrätten då i Skåne. Och att advokaten har överklagat, det kanske inte är så konstigt, eftersom han då, om man fortfarande ser det här som en dramaturgisk process, han förlorade ju rättegången. Och så här säger han om varför han överklagar. Ja, det är två frågor. Den ena är en sådan som domstolarna sysslar ofta med, nämligen att pröva om det är en händelse som har skett i nödvärn eller ej. Det andra är mycket mer komplext, och där har ju rättsläkarna och övrig bevisning mycket större betydelse, nämligen frågan om vad som har orsakat målsägandens död. Och vad anser ni där? Vi lutar oss ju mot rättsläkarna som säger att dödsorsaken är att finna i målsägandens sjukdomsbild och alkoholpåverkan. Tänker du kring det här? Ja, alltså jag förstår att han överklagar, därför att i rättegången när man satt med där så var det ju dels en rättsläkare som så att säga stödde hans teori här, att slaget i sig faktiskt inte var dödande, och därför kunde den här Helsingborg-supporten heller inte förutse att det skulle få sådana konsekvenser. Men så dyker det upp en annan rättsläkare eller expert mitt under rättegången som hade suttit hemma och lyssnat på det här och hörde av sig till åklagaren, som då sa precis tvärtom, jo, det var slaget som dödade. Och då är det väl bra att man tar upp det här igen, för att om jag vore försvarsadvokat skulle jag också göra det, självklart. Men åklagarsidan, att de vill ta upp det igen? Ja, det är lite förvånande kan jag tycka, därför att hon då
återigen, om man nu bortser från det här tragiska som hände och ser rättegången som en dramaprocess, hon vann ju då. Hon fick igenom sina krav. Hon fick till och med högre straff än vad hon hade begärt på den här Helsingborgs-supporten. Så att där kan man ju fråga varför överklagade hon. Jag ringde henne igår och frågade just det, och så här svarade hon. Det kan ju bli i alla förhandlingar. För det är ju alltid när man hamnar i hovrätten att man gör en ny prövning igen. Och jag har inte klagat i ansvarsdelen, men jag har klagat i påföljdsdelen. Sen är det de som har klagat i ansvarsdelen, och då är det klart att då får hovrätten ta ställning till det. Den förhandlingen börjar alltså idag. Idag börjar den. Mm. Den kommer vi med alla anledningar kunna följa. Yes. Tror jag. Och det blir intressant. Det här är ju intressant av två skäl. Dels för att det handlar om läktarvåld och det är någonting som upprör oss alla. Men också för att det finns den här juridiska liksom, oklarheten i det här målet. Mm. Är det några oklarheter i nästa grej? Nej, den är glasklar kan man säga. Rättegång igår började mot en kommunchef i Bollebygd kommun. En chef med mycket högt förtroende som under 10 års tid lura till sig närmare 6 miljoner kronor från kommunen, visade sig. Rättegången började igår. Hur lyckades hon med det? Det var ganska enkelt upplägg. Hon hade då ansvar för försörjningsstöd och kunde besluta om försörjningsstöd. Så hon hade 3 personer som ovetandes egentligen hjälpte henne. Hon beslutade att de skulle få försörjningsstöd. Och sen så tar hon kontakt med dem, eller de tar kontakt med henne och säger att nu har det blivit något fel här, jag har ju fått pengar. Ja, men du kan betala tillbaks dem till då chefens konto. Så att pengarna till sitt eget privata konto. Så pengarna gick till de här personerna och sen tillbaks till hennes konto. Och så höll du på i 10 år, 6 miljoner kronor. Fy vad fräckt. Folk som uttalar sig om det här, vad säger de? Ja, det som är att det man tycker är lite konstigt att det här har pågått så länge. Att det har kunnat pågå så länge. Och att hon på något sätt, de här personerna som hon har betalat till har ju varit i beroendeställning av henne. För hon har varit ganska schysst mot dem. Mm. Och nu har polisen sagt att de har ingenting med det här att göra. Men där hävdar ju hon att det hade de visst. Och så här säger hennes försvarsadvokat. Hon har inte utnyttjat någon alls i det här sammanhanget, utan det har också framkommit under huvudförhandlingen idag att de här, i alla fall vittnet då som var på plats, inte kan anses trovärdig i sina utsag, utan de har varit medvetna om att de här utbetalningarna har varit felaktiga. Sen vet vi inte exakt omfattningen av de här utbetalningarna. Ja, så säger alltså att hon inte var ensam. Men den intressanta frågan är hur kunde det här pågå så länge utan att någon märkte det här? Och så här sa då Anders Einarsson som är kommunalchef i Bollebygd igår. Jag hade bara varit kommunchef i knappt 3 månader när det hände. Men en naivitet har funnits och ett stort förtroende för organisationen. Så med facit hand så visste jag det så. Känns det jobbigt? Ja, både och. Å andra sidan så har det uppdagats från personalen och det vittnat, tycker jag, om en kultur att man vågar säga till när saker är fel. Och det har hållit på i så många år tillbaka, så det känns ju både jobbigt och bra att det har hänt, att vi nu kommer till ett avslut och kan titta framåt och bygga upp någonting inför framtiden. Ja, där har ni en litet svep av veckan som gått. Och då vill jag också, när jag står och passa på att tacka våra riksreportrar som hjälper mig här, Kristina Ölander, Victoria Banochik och Lena Landar. Runt om i Sverige. Tack så mycket till dem och tack så mycket till dig, Hasse.